Random start. Riders ready. Watch the gate. På väg mot första kurvan. Igenom sig. Där har vi då en liten halvluckasledning för Ida Mattsson. Medan på andra platsen så har vi Max. Och tredje Emil. Kom igen nu Hampus! Trampa in nu! Häng på där nu Hampus! Kom igen nu! Och på tredje platsen då Emil. Och in i sista kurvan är fortfarande Ida i ledning före Max. Och Emil på en tredje plats. Men nu ser det ut som att det är Emil som försöker attackera in mot målet. Men Max jobbar för att hålla undan. Kom igen nu!